sidan. Då är det dags för vår nästa talare. Han är känd från poddvärlden nu, skulle jag vilja säga. Under 15 har blivit hans synonym, skulle jag säga. Otroligt många lyssnare, jag läste senaste siffrorna, fantastiskt. Han har varit aktiv i våran Task Force Native och han är vd för ett bolag som heter Strossle. Och jag välkomnar upp på scenen Henrik Smolak. Ja. Jätteroligt att ha det här, Henrik. Ja, men tack så mycket. Och så tar vi fram dig där också, ska vi se så. Sådär. Varsågod, så välkommen. Tack så mycket, wow. Förstorad bild av mig själv. Så kul att vara på scen, även om läktarna framför mig här är tom. Och jag har ju bara 8 minuter, så jag kör igång direkt. Och jag tänkte ju tala om vikten av ett community och vikten av att engagera. Det är någonting jag står på scen om mycket och pratar om, mest framför skärmen i denna konstiga nutid vi lever i. Men vad är det egentligen jag menar när jag pratar om vikten av ett community? Jo, men vad är det som gör då att vi står i framför en Apple-butik för att köpa Apples produkter? Vad är det som gör att Bianca Ingrosso som en influencer kan helt plötsligt bli en entreprenör och starta ett e-handelsbolag som ett år senare vips säljs för flera 100 miljoner kronor? Allt det grundar sig i ett community. Och vem är jag att stå här på scen och prata om vikten av ett community om jag inte har gjort något liknande själv? Jag har faktiskt byggt Sveriges största katt-community, tro det eller ej. Det är någonting som engagerar svenskar i det katter och jag kan inte gå in i detalj på det just idag med mina 8 minuter. Men om ni har engagerat er med någon typ av kattinnehåll på Facebook, då är det stor sannolikhet att ni är medlemmar i något av mitt community. Och sen lite Charlotte sa tidigare också, har jag ju faktiskt byggt upp en podcast som nu i pandemin har växt och haft över 30 000 lyssningar varje vecka. Så kraften av ägat community, det känner jag väl till. Och jag gillar också att se det utifrån företagets perspektivet. Och jag tror det är en megatrend inför kommande år och även i 2021. Att företag som exempelvis Karma, där liksom det andas kring ett community-tänk. Där man tänker mycket mer om sitt varför. Varför existerar vi? Och använder det i kommunikationen, i sättet man jobbar med employer branding, i finansiella runder och kross och tvärs allting egentligen som man kommunicerar som ett företag. Och det är det jag kallar ett påhittat begrepp som heter corpfluencer. Och corpfluencer, det är ett begrepp helt som jag har kommit på. Det är inte så snyggt ord, men det som jag egentligen försöker illustrera eller påvisa med det begreppet, det är ack så viktigt. Och corpfluencer är egentligen på samma typ av strategi som en influencer arbetar, menar jag att man kan göra som ett företag. Man kan alltså konversera först för att sedan influera och sist men inte minst förstås även konvertera. Och varför är det så att företag ska jobba med community och försöka bli en corpfluencer idag? Jo, det är nämligen så att det som är hårdvaluta idag, det är nämligen människors attention. Alltså vårat sätt att engagera oss med olika typer av företag. Jag pratade bland annat med Simon på Klarna i min podcast, David Sandström, om detta. Att det är så otroligt viktigt idag att nå ut på rätt sätt. Så att engagera och nå attention, det är egentligen det viktigaste budskapet som ett företag kan sträva efter idag. Vi vet ju, alla vi som har sett Social Dilemma, Facebook är ju inte längre en social plattform eller media, utan det är numera en attention-plattform. Den som vinner våran attention som konsumenter, det är den som också kommer vinna i affären längre fram. Och det är där engagement kommer in. Alltså jag pratar inte så Frida Boysen står på scen och säger engagera mera, utan snarare bara tänka väldigt logiskt. Och jag brukar säga att engagemang handlar om att tänka utifrån och in istället för inifrån och ut. Vad vill jag som företag kommunicera till en viss typ av målgrupp? Och vad kan jag göra för att nå deras attention och faktiskt förtjäna deras uppmärksamhet? Istället bara för att försöka sno den och köpa med rätten till att störa deras upplevelse. Det är framtiden. Och då pratar vi om att gå från push till pull. Och det är, alltså, gå från push till pull är också väldigt logiskt. Det handlar om att ha digital empati. Istället för att gå in på en bar och fokusera bara på att ställa frågan, vill du gå på dejt med mig, vill du gå på dejt med mig, vill du gå på dejt med mig? Så, och sen så frågar man 100 personer och kanske lyckas få en dejt, så förstår man inte att 99% av dem man har frågat kommer hata en för att man ens ställde frågan. Man tänker bara på den enskilda konverteringen idag. Det är
digitala mätbarhetens nackdel. En pullstrategi snarare att gå in, konversera, välja ut kanske 30 personer men fokusera lite mer långsiktigt. Wine and dine, vad vet jag. Men fokusera på engagemanget och attention så att du kan förtjäna uppmärksamheten och att få hålla igång en konversation. Vi alla vet att det är då det bättre datinglivet kommer längre fram. Och det jag pratar om egentligen där, det är kraften av ett community och det är det content marketing som jag arbetar med dagligen som en strategi egentligen i grund och botten handlar om. Att make your audience think, make them laugh, inspire them, teach them something new and they will remember you when the time comes to buy. Så jag tänkte avsluta med då att gå igenom 4 gyllene regler, lite som en trendspaning som dagens tema, på vad det är vi borde tänka på mer när det gäller vår kommunikation och vikten av att bygga ett community 2021. Det första är helt enkelt att förstå sitt varför. Att förstå sitt varför är det mest fundamentala man som företag måste göra för att få rätten till att kommunicera. Jag satt bredvid Oatly på Media Evolution City när vi startade upp Strawsell för 7 år sedan. Då var inte deras kommunikation likt sig som den är idag med kampen mot mjölk och så vidare. Utan det har de ju löst senare och förstår nu likt Karma gör vad det är de existerar för. Sen är det viktigt att vara genuin mot den visionen och det varför man har. Så att man inte senare råkar ta in pengar från Kina och gå emot sitt varför. Den andra regeln är, som också är viktig också, börja lite, tänka stort och vara kontinuerlig. Det är någonting av att intervjuat över 200 framgångsrika inom citationstecken människor. Så jag har lärt mig att vara kontinuerlig är det viktigaste man kan göra. Ingen lyssnade egentligen på mitt första podcastavsnitt förutom min kära mor. Men genom att vara kontinuerlig och tänka lik en publicist. Alltså tänka som en publicist. Alltså så vi ska ha DNs chefredaktör Volodarski här senare på scen. Och att tänka, det är inte så att DN vaknar upp imorgon och nu finns det ingen nyhet att skapa. Utan lära sig av att producera, engagera, distribuera. Så kommer man till slut nå effekt och även resultat. Den tredje regeln som jag tycker är så viktig, som många misslyckas med idag. Det är att kommunicera, distribuera och bli hörd. Med samma sak med min podcast där i början, jag lärde mig hur ska jag nå ut? Hur ska jag nå ut bredare än bara min nischade målgrupp som jag har som lyssnarbas? Ja, men jag fick kontakta Dagens Media som var ett bra medium för mig att nå ut. Gjorde ett redaktionellt samarbete med dem. Hur skulle jag nå ännu bredare? Jag började jobba med andra typer av format. Att distribuera och våga testa nya sätt att distribuera är också A och O idag. Without great audiences, there's no great poets. Man kan ha världens bästa innehåll, men om man inte förstår sig på distribution, då kan man inte bli hörd. Så alla sitter idag och tror att bara för att man publicerar någonting digitalt så är det distribuerat. Så är inte fallet. Man måste våga distribuera på flera olika sätt och få en konkurrensfördel gentemot andra. Och den sista, våga testa nya saker, mätbarheten, lära sig av sina misstag och kontinuerligt då fortsätta till att bli bättre. Man får inte glömma att det inte är ett race, det är ett maraton. Att få konkurrensfördelar genom att bygga ett community är någonting som tar lång tid. Men när man väl har uppnått det så kommer man nå så mycket mer resultat. Och man kommer ha så mycket mer konkurrensfördelar gentemot alla andra i ditt space. Så gör det kontinuerligt och glöm inte bort. Make your community think, make them laugh, inspire them, teach them something new. And they will remember you when the time comes to buy. Adda mig på LinkedIn om ni har några andra frågor. Och tack så mycket. Tack så jättemycket, Henrik, för många klokskaper där. Tack på kort stund.